Då får jag be Malin, Ulla, Per och Annika komma upp, så ska vi göra ett litet vederbörligt skifte här. Ska vi börja med kedjan eller? Jag vet faktiskt inte. Vi får fråga Ulla lite var vi börjar någonstans. Eller är det inte så att du... Ja, jag vet inte. Vilken ordning tar vi det? Börjar vi med... Jag tyckte att jag skulle börja med varje. Vi ska bara se så alla är samlade. Annika, på väg fram. Ska du... Så var det. Då så, jag tänker behålla min past governor-nål. För den har man ju för evigt. En gång past governor, eller på sig, så alltid past governor. Så att PO, med varm hand överlämnar jag en annan nål till dig. Magnet. Ska vi sätta den där? Ja, den blir bra. Den har sån här magnet så att den jag hoppas att den håller bra. Det är så kallad hålfri. Ja, den är hålfri, den gör inget märke. Så. Tack Ulla. Hallå. Immediate past district governor. I PDG. Och jag är bara vanlig PDG. Och jag är tacksam för att du förklarar vad PDG står för. Det är alltså inte past dead and gone, utan det är past district governor. Ja du Malin. Jaha. Nu får du axla ett ansvar här. Du får även ta över den här kedjan. Som jag tycker är fantastiskt gjord. Där vi har de här olika landskapsvapnen. På baksidan har vi de avgående guvernörerna från 2400 Magnus Uvenfeldt och Annika Skoglund 2390 som möts i mitten. Och sen kommer ju namnen med Ulla och nu då även mitt namn, och så småningom ska du ju rista in det då ju. Så att förvalta den väl Malin. Tack så mycket, tack så mycket. Och sen ska du ju ha en sån här liten nål också. Ja. Nu är det tyvärr sticknål, men Kan man få en sticknål utav mig sen också? Utav den. Så, stort lycka till. Tack så mycket. Jag har gjort en kort karriär som governor-elect, så det är med värme. Jag lämnar över den här till Annika. Tack så mycket. Så nu ska jag sticka dig lite här, eller vill du... Ja. Ska jag sticka mig själv? Nej, jag tror jag fixar detta. Ja. Och jag vill tacka Malin för att Malin ställde upp. Känns jättefint. Annika, du kommer bli en fantastisk... Lycka till. Tack detsamma. Då är det dags. Jag ska sticka. Ovanför. Ja. Det är väldigt roligt att just du kommer efter mig som guvernör. Jag har känt dig länge. Och jag tror det kommer bli en ypperlig guvernör. Tack så mycket. Varsågod. Väldigt bra. Varmt välkommen i gänget. Tack så hemskt mycket. Och nu kommer en timmes programförklaring av Malin, eller? Så är det. Tack så mycket. Varsågod och sitt. Den är jättefin. Jag tänkte väl kanske inte hålla på en timme, men jag tänkte ta tillfället i akt och ta några ord nu när jag äntligen får den vackra kedjan som vårt distrikt har. Det är en ära, hjulet rullar vidare, Rotary är ett hjul, och en av de delarna som världspresident eller som distriktsguvernör så har man uppdraget i 1 år. Ni andra som är engagerade sitter oftast på era roller betydligt många fler år. Jag vet inte riktigt hur jag ska tolka det här, för den första gången som jag var i kontakt med guvernörsskiftet var Annika Svensson. Solsken, vackert väder. Sen åkte vi till Växjö, Agneta Råberg. Det var så jäkla varmt. Jag gav Bengt ett paraply för att hålla över Agneta. Svetten han lackade. Agneta lämnar över till Bengt här i Ängelholm. Soligt, fint väder. Det var varmt och kopiöst.
Bengt lämnar över till Glimvall, Peter Glimvall, Karlskrona. Nej, det var ju så varmt. Glimvall lämnar över till Magnus. Magnus, eran trädgård, det var varmt. Man hade gärna hoppat i poolen. Magnus, Annika, en fantastisk solig varm dag lämnar ni över till Ulla. Som i sin tur en fantastisk solig dag lämnar över till P.O. Och P.O. får äran att lämna över till mig denna stormiga skånska dag. Vad ska det bli? Vad ska det bli? Det är en ära och en stor glädje för mig att stå här. Jag brukar vara ganska duktig på att prata inför folk, men just idag är jag ganska rörd. Jag kommer bygga vidare på det som P.O. och Ulla och tidigare guvernörer har drivit. Det vill säga att vi gör det här tillsammans. Det här är inte en one-man show. Det är vi som gör det, och det är i klubbarna det händer. Och det ska vi fortsätta med, och vi ska ha jäkligt kul under tiden, tänker jag. Vi ska stärka vårt varumärke, och det gör vi genom att verka lokalt. Precis som P.O. har varit inne i att stärka bland annat med läsprojekt eller annat. Så att de i vår närhet vet vilka vi är, vad vi gör för gott. Och med det också vill jag vara en del av oss, såklart. Jag vill också att vi jobbar vidare med det här konceptet med nya typer av klubbar. Ni som har hört mig förut vet om att jag står definitivt för att en gång i veckan, klubb där man träffas, kanske enda tillfället man har ett socialt utbyte. Låt de klubbarna leva vidare. De är jätteviktiga. I de här klubbarna så finns det ett otroligt engagemang och en önskan kanske och en vilja att göra på ett annat sätt. Min klubb, hemmaklubb, är ett exempel på ett sån klubb där vi ser att det traditionella veckomötet funkar kanske inte alltid för yrkesverksamma som ändå vill vara rotarianer. Så vi har skapat en satellitklubb på andra premisser. Fantastiskt! Leta efter eldsjälarna i era klubbar och våga utmana klubbverksamheten på ett annat sätt än att träffas en gång i veckan med måltid. Det kan vara projektbaserat, det kan vara intressebaserat. Hitta former för möten som funkar för nya rotarianer som inte fattar att de är rotarianer än. Jag brinner också för att sätta mål. Men inte bara att sätta mål. Ni som har varit med mig på distriktsorganisationsmötena vet att jag också säger, ja men utforska målen. Ta reda på vad ni behöver göra för att uppnå dem. Vilka hinder finns det? Vad behöver ni för resurser? Och när klubbarna gör den här utvärderingen och fördjupningen av sina mål, så ska vi som distriktsorganisation finnas här för att stötta, öppna de dörrarna som behövs och ge dem den kunskapen som de kanske saknar för att komma vidare. Mitt år började hastigt, men det har fungerat absolut väl. Vi gör det här tillsammans och det är med glädje som jag tar med mig Katinka Husberg som sekreterare i distriktet. Vi har Svonko Turjilila här borta som är min distriktskonferensgeneral. Och jag har många andra goda medlemmar ifrån min klubb som är här. Och jag känner ett varmt stöttning ifrån er också. Man åker på utbildning i Orlando när man ska bli guvernör. Det är en ganska lång utbildningsresa det här som Per precis har fått få nys om. Man åker till Orlando och är där en vecka och det är utbildning alltså från 7:30 till 9 på kvällen. 7:30 på morgonen till 9 på kvällen. Det är dygnet runt. Man sätter mål, man pratar om sitt tänkta år som ska komma och så vidare. Den frågan som berörde mig absolut mest, det var den frågan som vi fick sista dagen på utbildningen. Vad vill du att distriktet ska säga om dig och ditt år? Vad var ditt största bidrag? Okej, här har jag ju suttit och satt jättemycket mål. Jag har gjort mål för distriktet, för mig själv, allt. Det jag skrev, jag vill bidra med energi,
glädje, motivation och ett litet jädrar anamma. Att vi fortsätter på den här glöden som Ulla och P.O. har gjort i vårt distrikt och gör det till en riktig flamma så att alla förstår hur bra vi är. Så glädje och energi hoppas jag att ni får med er ifrån mitt år. Så med det ska jag inte hålla ett längre tal än så för er som hade önskat att jag höll på en timme. Så tack för förtroendet och jag ser verkligen fram emot att få träffa er så snart igen som det går. Tack så mycket!